Hej på dig! Nu ska jag dela en insikt jag fick häromkvällen i meditation. Jag spelar in det här så är det höst ute. Och naturen är ju som vanligt en helt fenomenal läromästare, mästarinna på att visa för oss hur saker och ting fungerar även i våra liv. Och just hösten är ju en fantastisk årstid. Löven, eller träden släpper löven, håller inte kvar. De gör det i en färgexplosion. Det är som att okej, tack för den här tiden, och allt får explodera i en magnifik explosion. Och det är ju så att träden håller inte kvar vid löven. I alla fall inte på våra breddglad, det skulle man ju vara. Vad bor du på för breddglad? Ja. Kan man fundera på. Och vad händer med löven då som faller? Jag tänker djungeln, där växer ju allting nästan hela tiden. Men även där så sker det såklart en förändring i livets flöde är ju både destruction och creation i ett. Men löven, vad händer med löven här som faller ner? De landar på marken, och om ingen krattar upp dem så i skogen, kan vi säga, då återgår de här löven till myllan och blir näring till trädet som faktiskt släppte bladen. Och jag fick en insikt, jag gjorde en koppling till det här, till dig eller till oss eller till vi som förändrar, som man pratar om skal och roller, om vi släpper taget här. Nu ska vi se. Så, iPad. Här är du, och som vanligt, jag hoppas du känner igen dig själv. Väldigt likt, så. Kan ha en liten frisyr också. Så. Och vi har de här skalen kring oss såklart. Det är som nu är det symboliskt utanför här. Låtsas ha det runt vårt hjärta och runt vårt vi har ju skal som är byggda av personligheter och roller och program och vad vi har lärt oss och hur vi ska göra och hur vi inte ska göra och vad vi ska tycka och vad vi inte ska tycka och vad som är rätt och vad som är fel. Vi har de här skalen kring oss. Och det som händer, som jag sagt förut, när vi vaknar upp då är det det här fröet inom oss som växer och vill liksom trycka ut det här. Och liksom ett frö, det kommer alltid, allt förändring sker inifrån. Om det är en kyckling eller en fjäril eller ägg eller vad som helst. Och på tal om fjäril, jag hade en coaching med en fantastisk man och människa idag. Och han gav mig en ytterligare en bild på det här med larven och fjärilen. För mig, det är ju en sån symbol för verkligen metamorfos. Verkligen. Och larven måste ju ge upp hela sin existens för att kunna bli en fjäril. Men då sa han så här, han läste någonstans att om en larv tittar på en fjäril, och jag vill också, då tänker den att den är en larv med vingar. Men det funkar inte. Det är inte en larv med vingar, utan larven måste ge upp hela sin existens. Allt det den tror den är. Allt det den är. För att kunna förvandlas till någonting helt annat. Och då går det in i den här puppan. Och det gör vi i våra liv också ibland. Vi känner oss helt avskärmade och vi känner att vi kanske inte vill umgås med någon. Vi kanske inte kan umgås med någon. Det här sker i förhållanden också, sagt förut. Och har man modet att gå in i de här puppalägena, då kan man mötas igen. Men det är en annan diskussion. Men det som händer då, de här fröskålen som du har runt dig, med en symbolisk bild. När de här börjar falla undan, ska se om man kan sudda lite. När de här faller undan då. Vi gör lite, ritar lite så här. Att de faller ner så här. Faller så här. Ner mot någonting. Så dina fröskal faller undan. Om du vågar liksom verkligen släppa taget och låta de här fröskalen falla undan. Om du står där i all din härlighet och är kraftfullare än någonsin. I din sårbarhet. Att okej, det här är jag. Det är paradoxen, när vi står som mest rena, som mest sanna, som mest kraftfulla. Så i sårbarheten så får vi kontakt med en obegränsad källa. Okej, hur som helst. Så ramlar de här ner då. Säg att vi ritar en symbolisk mark här. Då åker de ner här. Och den näringen från dina skal kommer upp här. Och hjälper dig expandera ännu mer. Så det här är, tycker jag, var en otroligt bra och vacker bild. Jag såg det här för mitt inre öga. Jag kan inte riktigt rita det jag såg, men det var som att det föll, var blandning mellan fröskal och kronbladen på en blomma som vecklade ut sig så här. Och sen föll de ner och liksom kom
underifrån och liksom fyllde på och gjorde det. Så allt du släpper, alla skal, alla håller, det är inte så att de försvinner, utan de blir näring till det du är. Precis som en blomma, fröskalet blir näring till blomman. Så fundera på det nästa gång du släpper någonting. Så egentligen släpper du ingenting för att det försvinner, utan du släpper det för att det är energin som är låst i det, skulle jag kunna säga också. För energin som är låst i de här rollerna och så vidare, och rollerna och idéerna och tankarna och sådär, den frigörs ju då, så att du kan använda den till någonting annat. Men lek med tanken, och naturen är helt fenomenal. Och så är det alltid när du kommer till en ny planet, om du tittar på naturen och själva planeten där, så får du oftast indikationer på att bli påminn om naturlagarna. Kan jag ha ett tips om nästa gång du landar på en planet och tappar minnet och undrar vad det är som händer egentligen. Så där. Som vanligt kanske kittar det någonting i dig. Kanske du tänker, det där låter jättekonstigt. Eller också känner du, wow, perfekt. Allt är som det ska. Som vanligt. Och som alltid, ge dig själv ett par ömma kyssar på händerna eller på ett finger, varför inte? Välj lämplig kroppsdel för att symboliskt och väldigt tydligt visa att du älskar din kropp. Och varför inte ge dig själv en massage med någon spännande olja? Jag vet inte när du gjorde det sist. Ge dig själv en massage. Varför inte? Sämre kan man ha det. Och som vanligt, du är den du väntat på. Den största gåvan du kan ge till dig själv och till andra är att leva din sanning. För livet vill flöda genom dig. Oftast är det så, när vi känner obehag så är det någonting som vi kanske håller emot. Någon förändring som vill ske. Kanske. Känn efter vad som gäller i ditt fall. Och njut av livet, njut det du kan. Det kommer dagar då det känns lite tjorvigare, tänkte jag, för det är inget roligt. Nej, så passa på att njut när du kan. Skamlös njutning. All in bara. Längre inte såklart, skada någon annan, men då är det inte ren njutning egentligen. För om du skadar någonting annat, om man inte är i kontakt med källan, för källan är allt, och skadar man någonting så kommer man inte uppleva njutning om man verkligen är i kontakt. Då skulle man uppleva, känna, så vidare, du förstår. Eller känner. Sådär, du, jag önskar dig verkligen allt gott med all kärlek som kan flöda genom den här kroppen just nu. Det blir mer och mer, känns det som. Spännande tider. Och så syns vi snart igen.